Hej, det är Astrid. Idag frågade jag och Alvar om vi fick åka lite själva. Pappa sa att det gick bra. Och vi lovade att inte tappa bort varandra. Och att vi kom tillbaka till samma ställe när vi åkte klart. Pappa skulle vänta på oss vid sidan av backen. Vad spännande! Och tänk om vi skulle träffa Valle någonstans. Nej, men de åkte precis iväg. Det allra bästa är att åka i de breda backarna, för där syns vi ordentligt. Det är där Valle brukar åka. Men det är ju ganska roligt att åka i skogslingarna också. Vi liksom kan inte låta bli. Men det är bäst att vara försiktig. Valle har sagt att det är bäst att alltid ha sällskap i backen, särskilt i skogen. Vilken tur att vi är två som kan hjälpas åt om någon skulle ramla. Men vi såg fortfarande ingen Valle någonstans. Det var en jätterolig skogslinga. Vi killade i magen flera gånger. Och så var det någon som vinkade på oss. Det var Felicia, vår skidlärare. Först trodde jag att det var Valle. Fast de är inte alls lika. Pappa tyckte vi var jätteduktiga som åkte ett helt åk utan honom och hållit ihop hela tiden. Och precis när vi skulle berätta att vi inte sett skymten av Valle, gissa vem som kom. Han hade trullat upp i backen precis efter oss och letat efter oss precis som vi letat efter honom. Det var nog den längsta omväg han någonsin åkt bara för att göra en high five. Men oj vad glada vi blev. Vi ses snart igen. Hej då!